heter Ruby Harald Claesson och jag är jurist i Göteborg. Jag är också ordförande i Nordiska kommittén för mänskliga rättigheter för skydd av familjens rättigheter i de nordiska länderna. Vi arbetar för att skydda barns rätt till sin familj och familjernas rätt till sina barn. Det är alldeles för många barn som blir tvångsomhändertagna och placerade i fosterhem i Sverige. Och barnen blir förstörda, föräldrarna blir förstörda, hela deras familj och vänskap, allting blir förstört. Och den enklaste lösningen för barn, om det nu skulle finnas några problem med deras familj, är att man hjälper dem att vara tillsammans med sina familjer. Man hjälper familjerna att övervinna de här problemen, inte att man ska splittra familjerna. För att splittra familjen, då är detta lika med att familjen är dömd till undergång. Det undergräver vårt samhälle istället att hjälpa, så slår vi det sönder. Ja, det är precis det som händer. Man slår sönder familjerna och påstår att man hjälper barnen. Det är därför vi har så många kriminella ungdomar och så många självmord. Mm. Det är många barn som begår självmord, både i, alltså under fosterhemstiden och efter. Det är känt att barn som har varit i fosterhem, de toppar all negativ statistik. De har problem med sin utbildning, de har problem med sina relationer, de kan inte hålla ett jobb och de får psykiska problem, de begår självmord, de hamnar i kriminalitet. Mm. Det är känt, detta är ingen nyhet. Lagen säger att man ska kunna förordna föräldrarnas och barnets ombud i samma person, men det är ytterst sällan som domstolarna gör detta. För att de ser barn och deras familjer som motparter. De har inte fattat att barn och familjerna, och barn och föräldrarna, har gemensamma intressen. Och det gemensamma intresset är att de ska vara samlade som en familj. De hör ihop. Hur många år har du arbetat och hur många fall har du hunnit? Ja. Jag har jobbat som jurist i Sverige i över 25 år och jag har vunnit några fall, men ytterst få. Däremot så har jag lyckats rädda 79 barn till dagens datum från socialen. Huvudparten av barnen har tagit sin flykt från Sverige. Jag har uppmanat familjerna att ta sina barn och lämna landet. Hellre fly än illa fäkta. Så till dagens datum har jag räddat huvudparten av barnen som jag har räddat. De bor utomlands. Men några har jag räddat i Sverige. Jag har fått hem ett antal barn. På rak arm kan jag räkna 4 i Karlstad, 4 i Mellerud, 2 i Göteborg, 1 i Nässjö. Jag har inte fått hem mer än 20 barn i Sverige. Så de resterande 59 har flytt landet. Och de här 25 åren, de fall som du har även förlorat, hur många egentligen var det rätt enligt din åsikt? Har det varit en enda som var rätt eller? Det var ett enda fall där jag såg att det inte var ett att det var ett riktigt LVU, men det fallet släppte jag. Och det är inte bara jag som har den erfarenhet att huvudparten av omhändertagandena är felaktiga. År 2002 var det en intervju i Studio 1 i P1 med socialminister Lars Enqvist. Och han sa att omkring 20% av barnen saknade föräldrar. Så det var riktigt, menade han då, att man skulle omhänderta dem. Men det finns inte ett så stort antal barn i Sverige som saknar föräldrar. Och även de som saknar föräldrar, de har släktingar. Så det han menade då att omkring 80% av omhändertagandena var felaktiga. Och i den där intervjun frågade moderaten om ministern skulle arbeta för att fler barn skulle få stanna hemma. Han såg själv att om socialtjänsten gjorde det som ankommer dem enligt lagen,
då borde fler barn få hjälp att stanna kvar i sina familjer. Man borde ge hjälpen till mor och far så att barnen kunde bo kvar i sina hem. Moderaten frågade honom om han skulle arbeta för att få en ändring till stånd så att socialtjänsten skulle arbeta med familjerna istället för mot dem. Han sa ja, men han gjorde aldrig någonting. Varför är det så ofta fel och vad beror det på? Har du någon uppfattning om det? Både pengar. LVU har utvecklats till att bli en business. Det var ett fall i Nybro kommun. Där Nybro kommun betalade paret Kristi Sälsjö 10 000 svenska kronor per dygn att ta hand om ett enda barn. Alltså 3,65 miljoner kronor om året att ta hand om ett barn. Om inte detta är handel med barn, då vet jag inte vad som är handel med barn. Och de flesta fosterhemmen tjänar gruvligt mycket pengar. Och har de ett eller två fosterbarn, nyligen, eller för två år sedan, dog en flicka, Donia Hassan. Fosterhemmet fick 2850 kronor per dygn att ta hand om henne. Det är gruvligt mycket pengar som är i fosterhemsgeschäftet. Och när det är så mycket pengar, då är det många som olämpliga som vill sko sig. Och de bygger stora hus och de installerar swimmingpools i sina fastigheter och de lever högt och gott. Ett fosterhem som jag känner till, det är tre barn, mina klienters tre söner blev omhändertagna och placerade i det hemmet. Det var ett ungt par utan utbildning. Och de bodde i ett litet hus. Sedan när de fick sitt första fosterbarn, då köpte de villa. Och när de fick mina klienters tre barn, då köpte de en gård. De lever gott, men barnen far illa. De lever gott, men barnen far väldigt illa. Och föräldrarna far väldigt illa också. Det är många föräldrar som får hjärtinfarkt och dör. Många föräldrar som begår självmord. Och det är många föräldrar som blir kriminella. Det var ett fall uppe i Gävle den 6 april 1988 där en man gick in på socialkontoret och sköt vilt. Han dödade fem stycken och skadade minst lika många. Men då skrev tidningarna om den här mannen, den här hemska mannen som hade gått amok på socialkontoret. Men de tänkte inte på vad socialtjänstens personal hade gjort mot den här mannen. Att han skulle tappa fattning på det viset som han gjorde. Polisanmälningar läggs ner. Det görs inga utredningar. Och alltså normalt om ett barn dör i sitt eget hem, då blir det en utredning. Ja. För att man letar alltid efter något som föräldrarna har gjort. Men när barnet är i samhällets vård eller våld, då gör de ingenting. Ett barn som dör, ja. Det finns ingen anledning att utreda det. Och då återkommer vi till det här att den här mannen exempelvis sköt vilt och de undan ner med informationen. Har du någon känsla eller bevis att de faktiskt lägger lock på sådana saker? Ja, det tror jag. Det är tämligen uppenbart att de gör också. Det senaste fallet är fallet Donia Hassan. Daniel Sidström. Det blev ingen utredning. När mamman anmälde till justitieombudsmannen, då fann justitieombudsmannen att socialtjänsten hade begått 19 fel. Men ändå åtalade inte justitieombudsmannen. Varför åtalade man inte när det är så grovt? Och då stämde Marianne Sigström kommunen, Gottsunda kommun. Och hon förlorade i tingsrätten och blev dömd att betala 850 000 kronor i kommunens rättegångskostnader. Och hon överklagade till hovrätten. Där dömdes hon att betala 550 000 i kommunens rättegångskostnader. Och sedan överklagade hon till högsta domstolen och fick inte prövningstillstånd. De var fullt medvetna om att Marianne Sigström inte kunde betala de 1,3 eller 1,4 miljoner kronor som hon hade blivit dömd till. Men det var en varning för andra. Vi
döda dina barn, men försök inte mot oss, vi krossar dig. Vi har alltid rätt. Mm. Och i fallet Donia Hassan som dog för 2 år sedan, polisanmälningen lades ner. Det har inte, de vill inte utreda vad som har hänt. Ja. Och det är inte första fallet. Det var också en pojke till en pojke från Elfenbenskusten som drunknade för 12 år sedan. Han var 17 år gammal. Han hade blivit omhändertagen och placerad i ett fosterhem. Och fosterfadern skickade honom till stranden med pojken, med sin egen son, utan att ta reda på om pojken kunde simma. Och fosterbrodern, kan man kalla honom för, hoppade från ett torn. Och det gjorde pojken också. Och han kom inte upp igen. Han drunknade. Och ja, det var bara en olyckshändelse. Man behöver inte ens utreda någonting. Det hände ingenting med dem. Så det är det 5 fall. Felicia Pettersson, ingen utredning heller. Mm. Och statistiskt så vet jag att det är runt 4-5 barn per år som dör hos sin familj. Och alltså, ja, det saknas ju att veta hur många i samhällsvård. Ja, det får man se på. Ja, man ser lite blänkare någon gång ibland. Det var en flicka som dog ganska nyligen, misshandlad till döds, men hon var placerad hos släktingar. Hon var i alla fall tvångsplacerad. Enligt lagen får inte ett barn bo i ett annat hem än sitt eget utan tillstånd av socialtjänsten. Så vad det än är så är det socialtjänsten som har ett finger i spelet. I Sverige som de andra nordiska länderna har någonting som kallas för individprincipen. Det är staten mot individen. Staten ska ta hand om individen från vaggan till graven. Och individen har blivit indoktrinerad att tro att staten vet bäst. Staten är här för dig. Staten är din vän. Däremot i de katolska länderna och huvudparten av världen är det familjen som är samhällets grundsten, familjeprincipen. Och där har familjen, där är familjen samhällets grundsten. Och samhället kan i vissa länder intervenera, men bara för att hjälpa till, inte för att ta över föräldrarnas ansvar. I Frankrike till exempel har man ett vittgående familjebegrepp, så att till och med mor- och farföräldrar kan bli skyldiga att ta hand om sina barnbarn. Och barnbarn kan bli dömda att betala underhåll för sina gamla mor- och farföräldrar. Men i Sverige är det staten, staten, staten. Och det är likadant i de nordiska länderna. LVU verkar vara en konspiration mot barnen och deras familjer. Det heter att man vill hjälpa de här barnen som har det dåligt. Men hur ska man hjälpa någon att få ett bättre liv när man tar bort själva basen för människans existens? Basen för allas existens är familjen. Man kommer från sin familj och det är hos familjen man hör hemma. Ingen annanstans. Socialtjänsten har ju som uppdrag och uppgift att ta hand om familjer. Om de inte tar hand om familjer, då har de inga uppdrag, då har de inga uppgifter. Då tjänar de inga pengar. Okej, de är anställda. Men är det så att de inte omhändertar barn, då krymper socialbudgeten. Det var ett fall för, det var under 1990-talet här i Göteborg. Där ett socialkontor hade fått beting att man skulle dra in deras pengar. Och minska deras budget. Och det var en socialsekreterare som sa i en tidningsintervju att nu får vi välja mellan att använda pengarna på att omhänderta barn eller att ha pengarna så att våra kollegor kan ha sina jobb kvar. Det var den krassa verkligheten. Så om de inte omhänderta barn, då har de måste visa att de behövs. Mm. Och de bryr sig inte om att de skadar de här barnen. Barnen är bara en bricka i spelet. Det har jag gjort. Det är många kommuner som har
visat att de har legat back i sina egna budgeter på grund av tvångsomhändertagande av barn. Men när de ligger back, då kan de gå till staten och få mera pengar. De vill bara ha mera pengar. Jag hörde nyligen att det var ju nyheterna igår, något socialkontor som sa att de behövde mera pengar och de behövde alltså mera personal. Och ja, det finns folk som kommer ut till socialhögskolorna hela tiden som vill ha jobb. Och de får se till att det blir jobb för kollegorna. Men vad tycker du, vad skulle behöva ändras för att ha någon lösning på att det blir mer korrekt? Om man vill hjälpa barnen, då ska man ge barnet i hjälpen i den miljö där det etiska bandet finns. Alltså i familjen. Det är där barnen behöver hjälp. Det var ett fall i Göteborg i Biskopsgården under 1996 tror jag det var, där stadsdelsnämnden Bärsjön blev anmäld till yrkesinspektionen. Ordföranden och stadsdelsnämnden upptäckte att det var alldeles för många barn som blev omhändertagna. Och då begärde nämnden att se underlagen. De ville se vad det hela handlade om, för att socialtjänstens personal brukade bara ge dem en muntlig redovisning för vad som pågick, och då skulle de tacka och acceptera att omhänderta de här barnen. Men där sa ordföranden och nämnden att de ville se underlaget. Men då blev ordföranden i nämnden, det politiska organet har ju ett arbetsgivaransvar för tjänstemännen. Men de blev anmälda till yrkesinspektionen med påstående om att det kränkte socialsekreterarna i deras yrkesutövning. Så socialnämnd i allmänt, gör de deras arbete? Nej, de börjar bara trycka på ja-knappen i stort sett. De tackar och tar emot allt. De är ju fritidspolitiker, de är inte ofta kompetenta. Socialnämnden har ett arbetsgivaransvar. Det är den politiska nämnden som fattar besluten. Men de utreder ingenting. De har inte fältkontakt med för familjerna. Och i det här fallet i Bärsjön, då sa socialnämndens personal, alltså socialtjänstemännen, att ordföranden inte skulle prata med familjerna. Så han fick tala om för dem att det är faktiskt hans väljare och han har rätt att prata med sina väljare. Alltså så försöker de styra, liksom, de försöker agera helt ostört. Man ska inte ha någon insyn i vad de gör. Där jag bor i Spånga, Tensta och i Märsta, även om man kommer till den här nämndens sammanträde, för man har ju rätt att yttra sig när de tar det beslutet. De lyssnar överhuvudtaget inte. De är uttråkade så fort man öppnar munnen. Och de bryr sig absolut inte vad du säger. Även om du har något jätteviktigt och så uppenbart sanning som du säger. Så ändå, de bara går på vad socialen har sagt. Jo, och jag har pratat med någon socialchef vid något tillfälle. Eller jag har pratat med ett antal. Och alltid säger de, vi litar på våra tjänstemän. Vi litar på våra tjänstemän. Men de har ett arbetsgivaransvar. Så de ska undersöka. Har rätten och skyldigheten att titta på vad de här tjänstemännen gör. Det är deras ansvar. De har ett arbetsgivaransvar. Socialnämnden har ett arbetsgivaransvar. Det är den politiska nämnden som fattar besluten. Men de utreder ingenting. De har inte fältkontakt med för familjerna. Och i det här fallet i Bärsjön, då sa socialnämndens personal, alltså socialtjänstemännen, att ordföranden inte skulle prata med familjerna. Så han fick tala om för dem att det är faktiskt hans väljare och han har rätt att prata med sina väljare. Alltså så försöker de styra
liksom, de försöker agera helt ostört. Man ska inte ha någon insyn i vad de gör. Där jag bor i Spånga, Tensta och i Märsta, även om man kommer till den här nämndens sammanträde, för man har ju rätt att yttra sig när de tar det beslutet. De lyssnar överhuvudtaget inte. De är uttråkade så fort man öppnar munnen. Och de bryr sig absolut inte vad du säger, även om du har något jätteviktigt och så uppenbart sanning som du säger. Så ändå, de bara går på vad socialen har sagt. Jo, och jag har pratat med någon socialchef vid något tillfälle. Eller jag har pratat med ett antal. Och alltid säger de, vi litar på våra tjänstemän. Vi litar på våra tjänstemän. Men de har ett arbetsgivaransvar. Så de ska undersöka. Har rätten och skyldigheten att titta på vad de blir tjänstemännen gör. Det är deras ansvar. De har ett arbetsgivaransvar. De ska granska det som är skrivet där inte motsägelsefullt och så vidare. Ja, de måste ta reda på om det som är skrivet och det som sägs är sant. Och det var just det som de i Bergsjön, han heter Tony Curry som var ordförande för stadsdelsnämnden, för sociala utskottet i stadsdelsnämnden i Bergsjön. Tony Curry ville se underlaget för omhändertagandena. Men då fick han yrkesinspektionen på sig. Och Göteborgs kommun blev vitesförelagt 2 miljoner kronor om inte Tony Curry och hans nämnd slutade med att trakassera socialsekreterarna. Och kränka dem i deras yrkesutövning. Men det är en fas, det hela är en enda fas. Hur är det möjligt att socialen står över lagen alltså? Ja, det var så det socialistiska systemet ville ha det. En gång i tiden så det styrande statsbärande partiet att alla beslut ska vara politiska beslut. Och man har skapat det här Frankensteins monster som det var socialnämnden i Bergsjön under ledning av ordförande Tony Curry som ville granska de här omhändertagandena som socialsekreterarna gjorde. Och då blev socialsekreterarna mycket upprörda för att nämnden, den politiska nämnden som har arbetsgivaransvaret, ville titta på vad de gjorde. Och då anmälde socialsekreterarna eller deras fackförening, vad det nu var, nämnden i Bergsjön till yrkesinspektionen. Och yrkesinspektionen gjorde ett vitesföreläggande mot Göteborgs kommun att om inte socialnämnden i Bergsjön slutade att trakassera eller kränka socialsekreterarna i deras yrkesutövning, att Göteborgs kommun skulle behöva betala 2 miljoner kronor i böter. Skrämmande. Historien finns på NKMS hemsida. Jag kan skicka länkarna till dig. Ett barn, de lagliga aspekterna annat är att det är förbjudet att göra ett barn illa. Men när de sätter ett barn i sämre, det är ju emot lag. Ja. Så som jag ser det, kan man inte ge barn bättre förutsättningar än de hade innan, då ska man låta barnet vara i fred. Det finns något som heter maskrosbarn. Barn som har vuxit i hem som socialtjänsten kallar för dåliga hem. Men de har gjort bättre än de här barnen som socialtjänsten har omhändertagit och placerat i fosterhem. När man separerar ett barn från sina föräldrar, detta är ju ett trauma för barnet. Just nu arbetar jag med ett fall i Upplands Väsby med en flicka
som kom från Gambia den 19 januari 2012. Flickan kom med sin mamma och sin lillebror. Hon var 6 år gammal när hon kom till Sverige. Inom loppet av 5 månader, alltså i juni 2012, blev flickan omhändertagen och placerad i fosterhem. Det påstås att, att flickan hade sagt att hon hade blivit slagen av sina föräldrar. Och efter detta har socialtjänsten placerat flickan i 4 på varandra följande nya fosterhem inom loppet av 11 månader. Det finns ingen proportionalitet, inget sunt förnuft. Att omhänderta det här lilla barnet och placera henne i fosterhem bland vilt främmande människor. Hon hade precis kommit till Sverige från värmen i Afrika till kylan i Sverige. Hon kom på vintern, det var januari 2012. Redan detta kan ha varit traumatiserande för flickan. Trots att hon var med mamma och sina syskon och sin lillebror och skulle bo med sin pappa här i Sverige. Och att ta flickan från sina föräldrar inom loppet av 5 månader och placera henne i 4 på varandra följande fosterhem under en 11-månaders period. Men det ser de inte som traumatiserande för barnet. Den lilla flickan har till och med försökt eller hotat med att begå självmord flera gånger innan hon ens hade fyllt 8 år. Men de ser skyddsaspekten. Men det är de som skadar barnet. Mm. Och jag har just, vi har just förlorat i förvaltningsrätten. Vi gjorde en hemtagningsbegäran. Alltså vi har förlorat i förvaltningsrätten, kammarrätten och högsta förvaltningsdomstolen som aldrig lämnar prövningstillstånd. Det gjorde vi mellan 2012 och 2013. Och vi har gjort en hemtagningsbegäran och vi fick upp det. Vi hade den muntliga förhandlingen den 9 maj och domen kom den 25 maj. Trots att domaren inledde med att säga att den här lilla flickan har varit med om saker som de flesta människorna inte har fått uppleva under ett helt liv, så tyckte han att omhändertagandet skulle fortsätta. Men det som förvånar mig är att de här människorna har barn själva och en del har till och med barnbarn. Skulle de vilja att deras barn eller barnbarn blir behandlade på det här viset? I Sverige ser man ofta mina barn men andras ungar. Och det är diskriminerande. Om man ju vill hjälpa barn, då ska man ge barnet, alla barn, samma behandling. Annars diskriminerar man mot andra. Och om nu mamman eller pappan hade slagit barnet, att om henne tar henne och håller henne från sina föräldrar under en 2-års period. Att hon, flickan som togs i juni 2012, hon har inte fått träffa sin far sedan det datumet. Den 11 juni 2012. Hon har inte sett sin far. Och hon får inte heller veta att pappa har velat träffa henne. Mamman åkte tillbaka till sitt hemland med lillebror i augusti 2012. Och hon var där ett halvår med lillebror och hon har lämnat honom där. Det är lättare att behöva. Att socialen började nosa kring det barnet också. Det är lättare att kämpa för ett barn än att kämpa för två. Så hon kom tillbaka i januari förra året. Och i mellan februari och juni fick hon träffa flickan några gånger. Men när flickan berättade att hon har blivit misshandlad i fosterhemmet, då klippte de och de såg att umgänget mellan mamma och barnet fungerade jättebra. Det var precis som om de aldrig hade varit åtskilda. Då klippte de av umgänget. Så mamman har inte fått träffa sin dotter sedan juni förra året. Det är ett helt år. Hur kan man misshandla ett litet barn på det viset och ändå påstå att man skyddar barnet från misshandel? Det är de som misshandlar barnen. Mm. Och det är inte första fallet. Jag har sett åtskilliga liknande fall i december, på de mänskliga rättigheternas dag den 10 december 2012 skickade 31 framstående jurister och jag en skrivelse, en rapport till Europarådet, FNs barnkommitté, FNs kommitté för mänskliga rättigheter
och också Europaparlamentet. Och Europarådet har reagerat och därefter har de inbjudit på olika seminarier, till exempel Child Friendly Justice som ägde rum i Belfast i februari förra året. Och Europaparlamentet har också fått en skrivelse från NKMR och andra jurister. Den 23 december skickade 40 framstående jurister och andra professionella från Sverige, Norge, Danmark och Finland en skrivelse till Europaparlamentets petitionskommitté angående barnomhändertagandena. Det offentliga biträde, då är det ofta, de gör precis vad socialen vill. De fungerar som en förlängd arm, som socialens förlängda arm, ja. Varför? Och också, ja, ofta har de inte ens pratat med barnet i telefon. De har aldrig träffat barnet. Docent Titti Mattsson vid Lunds universitet skrev sin doktorsavhandling år 2002. Om barnet i rättsprocessen. Och hon kom fram till huvudparten av de här så kallade barnbiträdena. Har aldrig ens pratat med barnet i telefon. Men ändå ser de, precis som socialtjänsten, om händet. När det är rättegång och det här att de ändrar hela tiden. De håller inte sig till den orsaken som LVU, den ursprungliga, utan de förändrar det under rättegångens gång. Vilket är, kan du belysa det runt de här regler, hur det borde vara enligt lag? Ja, om man omtället har barnet med påstående om att barnet har blivit slaget och det har gjorts en polisutredning och polisen finner att det inte finns anledning att väcka åtal, de kunde inte bevisa att barnet hade blivit slaget. Då ska de släppa barnet. För några år sedan hade jag ett fall där det var ett stort antal barn som omhändertogs. Och i det fallet hade fadern blivit frikänd. De omhändertog barnen. Mamman var inte anklagad för någonting, men ändå omhändertogs alla barnen och placerades ut. Och fadern blev till sist, i brottmålet, han blev helt frikänd. Åklagaren överklagade inte ens. Men socialen vägrade släppa barnet. Istället, efter han hade blivit frikänd, då togs omhändertagande målet i förvaltningsrätten och barnen omhändertogs. Och, alltså officiellt. Och jag gjorde en JO-anmälan och frågade varför man tog barnen till att börja med. När mamman inte var anklagad för någonting. Och varför när fadern hade blivit frikänd om inte hade släppt barnen. Då fick jag till svar, eller JO fick till svar från kommunen att den frikännande domen var irrelevant. Om nu den frikännande domen är irrelevant, hur kan man motivera att den fällande dom skulle vara relevant. Det... Hade han blivit fälld, då hade de sagt, ser du, han blev ju dömd för misshandel. Men när han blev frikänd sa de nej, det var inte relevant att han blev frikänd. Så det behövs inga domar egentligen, inga domstolar, de gör ändå som de vill. De gör precis som de vill. Och dessutom så har de här så kallade domarna, eller rådmännen i förvaltningsdomstolssystemet som godkänner allt som de gör. Staten ska alltid ha rätt över individen. Men det har kommit fram att det har funnits fall där socialtjänstens personal har själva bedrivit fosterhem och fosterhemsinstitutioner där man. Det var ett fall i Göteborg, i Biskopsgården, där Lars Lillied, han var delägare i ett fosterhemsbolag. Lars Lillieds fru var också socionom, alltså socialsekreterare. Och hon och hennes kollegor omhändertog barn som placerades i Lars Lillieds fosterhemsbolag. Och det var Lars Lillied som
attesterade alla betalningar som skulle göras. Och det var ett slutet system. Tills Janne Josefsson i striptease avslöjade det hela. Mm. Yeah. Det är korruption. Och det genomsyrar så stor grupp människor som är inblandade i det. Så det genomsyrar hela kulturen inom det mesta, inom social. Detta måste avskaffas helt enkelt. Det går inte att reformera socialtjänsten. Socialtjänsten måste avskaffas, utmönstras helt. Men samtidigt behövs ju att hjälpa människor som är i nöd. Jo, men den hjälp som de här människorna får nu, det är inte den hjälp de behöver. Det är inte hjälp. Man kan inte hjälpa folk att förstöra dem. Om man ska hjälpa folk, då ska man hjälpa dem att komma upp, inte gå ner. Jag har hört Mimi Strandell, hon sa democracy defending itself with totalitary methods. Ja, precis. Mm. Det kanske är dina ord. Det är demokrati detta. Det är ett totalitärt system. Och det är mer skadligt än nyttigt. De skadar barnen, de skadar familjerna. Antalet barn som har begått självmord i de här så kallade SIS-hemmen, Statens institutionsstyrelse, de har sina egna behandlingshem. Det är många, huvudparten av barnen har blivit drogberoende och begått självmord med mera, med mera. Och dött för tidigt. Och hamnat i fängelse. Det är ett dyrt men skadligt system att ta hand om barn. Man skadar sitt eget samhälle för pengarnas skull. I det här systemet har man gjort så att allting måste arbeta mot individen. Systemet måste alltid vinna. Och jag har hela tiden framfört åsikten, och inte bara jag, nu kan medicinlicentiaten Siv Westerberg har gjort det före mig, professor Jakob Sundberg, docent och före detta lagman Britta Sundberg Weitman, advokat Lennart Hani som avled för 3 år sedan, och nästan alla kunniga jurister i det här landet har sagt att för att LVU ska kunna fungera på rätt sätt måste det flyttas från förvaltningsdomstolarna. För de är inte riktiga domstolar, det är som tribunaler. Måste flyttas från förvaltningsdomstolarna till tingsrättssystemet. Då blir det en helt annan behandling av fallen. Och med en nämnd. Inte med de där nämndmännen som finns i förvaltningsdomstolarna. Att få införa tjänstemannaansvar? Ja, detta är också något som skulle behövas. Den tjänsteman som skadar ett barn eller en familj borde få stå för det. Och de borde bli dömda till lika långa fängelsestraff som det lidande som de har utsatt de här barnen och familjerna för. Detta är ett kriminellt system. Detta är brott som de begår mot barn och deras familjer. Men systemet, det är så systemet skyddar sig själv. Det är, som jag sa, det är ett kriminellt system. Och alla de här myndigheterna har varit skapade för att arbeta mot individen och mot familjen. Det här systemet som fanns i så många år i Sverige, har man sett familjen som en fara för utvecklingen av den sociala människan. Alltså man skulle slå sönder familjerna och i stort sett som man har idag, barnen skulle växa upp i korsåsar, på barnhem, på daghem och vara helt rotlösa. Sen ses väl också en annan kultur, speciellt invandrare, som ett hot. Precis. Invandrarna vill inte ha detta. Svenskarna vill inte ha det heller. Svenskarna i gemen vill inte ha det här systemet. Men de som lever på systemet, de som tjänar sina pengar på systemet, de som kan leva gott på det här systemet, de vill ha systemet kvar. För det är så de har sitt levebröd, det är så de kan ha sin, och utöva makt över andra.
Nu är vi med EU. När det går till Europa, Strasbourg och man vinner mål. Har det några konsekvenser eller bryr sig inte svenska alls? Det är en bra fråga. Min kollega Jürgen, medicinlicensiaten Siv Westerberg, när hon vann sitt första mål i Europadomstolen 1988, Olsson mot Sverige, då skrev Hans Corell, som var ambassadör Hans Corell, han var chefen för rättssektionen på UD. Han skrev en stor artikel i Dagens Nyheter där han kritiserade henne och hotade alla som för mål till Europadomstolen med yrkesförbud. Så Siw Westerberg skrev en replik där hon talade om att ambassadör Corells förslag om yrkesförbud för jurister, det är inget nytt. Det har man gjort också i Sovjetunionen. Och ja, det är vi som verkligen arbetar för att få rättsida på det här systemet. Vi blev väldigt utsatta för allsköns trakasserier. Tala om ett rättvist och civiliserat demokratiskt system. Tack för det. Ja. Nej, det är ett skämt. Det är, man kallar gärna för andra länder för bananrepubliker och så vidare. Men det är precis. Det svenska rättssystemet är ungefär som ett banan. Precis, ja, så, ja, vad det gäller LVU och så, social ärenden, ja. Ja. Det finns ingen rättssäkerhet i de ärenden. Nej. Det känner de inte till. Godtyckliga frihetsberövande är det begreppet som det de gör. Ja, Polen fungerar mycket bättre. Matthias Aremba har skrivit om hur till och med polska justitieombudsmannen fungerar på ett bättre sätt än svensk justitieombudsmannen. Som jag sa, systemet, det finns inget som kan rättfärdiga detta. Och Europadomstolen har meddelat så många domar mot Sverige i LVU-sammanhang. Att åberopar man de här domarna så spelar det ingen roll. De här som sitter i förvaltningsdomstolarna, de är helt okunniga. Och socialen är helt okunniga. Och det spelar ingen roll. Det var en i fallet Eriksson mot Sverige uttalade den norska delegaten Gro Hillestad Thune sin förvåning att den svenska myndigheten, den svenska regeringen inte har kunnat utöva någon uppsikt eller kunna påverka myndigheterna, de sociala myndigheterna, att ens rätta sig efter domar från Europadomstolen. De följer inte svensk lag, de gör precis som de vill. Ja, det är ett, som jag sagt, detta är ett stort skämt. Men de där människorna vars liv drabbas av detta, det är inget skämt för dem. Nej. Och det är många som begår självmord. Detta är ett kriminellt system som måste avskaffas. Det hör inte bland länderna som kallas för civiliserade och demokratiska. Mm. Och allt det här pågår i hemlighet egentligen. Nej. Det inträffar väldigt ofta att olika program, tv-program, tar upp det. Men ja, Sverige har ett slutet samhälle. Hur många människor i världen kan svenska? Så jag har varit ute i världen i många sammanhang och berättat om vad jag vet om det svenska systemet. Jag blir väldigt ofta inbjuden att föreläsa på olika ställen. Jag har varit i Nya Zeeland, jag har varit i Polen, där jag höll ett litet tal i senaten, det var 2011. Jag har varit i Vilnius i Litauen, detta var i februari i år. Och jag har varit i fransk television, belgisk television, schweizisk television. Jag har varit i hållit föredrag på London School of Economics i Newcastle i England.
Jag vet inte hur mycket jag har gjort ute. Det som jag vet i alla fall är att det svenska systemet kommer inte att ändra sig själv. Det är för mycket prestige. Det måste bli påtryckning utifrån. Så jag satsar mest nu på den utländska fronten för att få en ändring till sånt. Blir du betrott eller tycker folk att nej, det här är omöjligt? Nej, folk tror på det jag säger. Jag... Att det finns så mycket som finns publicerat på NKMS hemsida och så mycket som andra människor har skrivit som visar eller som bekräftar det som vi på NKMS har skrivit. Det kan inte vara lögner. De historier som de tragedier, när man berättar liksom vad som har hänt så tror inte ens mina vänner att jag, de tror att jag överdriver. Ja, precis. Nej, för att Sverige har så gott rykte ute i världen. Men det är likadant med Norge. Där kidnappar de barn hur som helst. De tar bebisar. Även flyktingar vars barn är födda i Norge. De utvisar föräldrarna och behåller barnen. För att barnen är död. Sveriges senaste rapport till FNs barnkommitté visar att det var över 26 900 barn som var omhändertagna på år 2012. Så det är klart att det är känt att alla de här barnen omhändertas och placeras i fosterhem. Men jag kan inte tänka mig den svenska befolkningen eller invandrarna som bor i det här landet är så depraverade så de inte kan ta hand om sina egna barn. Det är bara att man har sett att det går att tjäna pengar på det här systemet. Och socialsekreterarna, de som arbetar i förvaltning, domstolarna och fosterhemmen, alla är som rovdjur på de här barnen och deras familjer. Lever gott på de lever gott på de här människorna. Och det är grymt. Man kan inte behandla folk på det här viset. Men det som jag ser nu är att det händer något ute i Europa. Europaparlamentet har vaknat till det här.